God mat, extra fluffig glass, choklad som har den där perfekta konsistensen. Jag tänker på matförbättraren, specialfettsutvecklaren Arus Karlsson, AAK. Yes. Ligger mig varmt om hjärtat, ska jag säga. Ja, jag hör, du pratar väldigt gott om det. Säljer in det bra. Nej, men jag tycker att det är ett intressant bolag. Och just ur det här perspektivet, strukturella tillväxttrender. Jag tror att det här, vi har pratat mycket foodtech här tidigare idag. Och just det här med växtbaserat kommer ju fortsätta växa. Och sen också i det konjunkturläget som vi är inne i och står inför 2024. Jag tror att vi kommer se att bolag tappar efterfrågan på sina håll. Det kommer slå mot vinsterna. Men bolag då som har en mera stabil efterfrågan, vilket jag tror är fallet för AK, tror jag kommer vara det som premieras ur ett aktieperspektiv. Och sen är det ett bolag med stark balansräkning. Man kan säkert hjälpa till med lite aktieåterköp och så vidare för att få lite extra skjuts på kursen. Vill du flika in något här? Nej, men att just det här spaningen som vi pratade om tidigare, ligga i rätt trender och sen jobba med vad är nästa trend helt enkelt. Det tror jag är rätt. Mm. Det blir en repris på Gränges, men vi har lite sjunkande volymer i senaste rapporten där också. Däremot ett högre resultat tror jag, men det kan vi tänka bort. Ja, men jag tycker det är nog resultatet jag väl skulle säga att man ska titta på snarare än just volymerna där, för det kommer kunna vara lite slagigt. Även om jag tror att det var mer specifikt för kvartalet och att vi kommer se en bättre försäljningsutveckling också här för kommande kvartal. Vi kan väl notera vår bestörtning över Georg Brunstams bortgång, alltså bolagets ordförande som gick bort nyligen, ersattes av Patrik Andersson som jag tror vart vd för Loomis. Själv minns jag Arne Frank som jag tyckte mycket om. Han var vd och för samma bolag, Arus Karlsson, som gick bort 2017. Det här är väl inte så väsentligt för de stora trenderna i bolaget kanske, men det är naturligtvis tråkigt med den typen av dramatik.